Du var ju med när vi skrev boken. Vi gjorde ju en litet häfte 1991 när de fyllde 90. Och sen så gjorde vi en bok 2001 när ni fyllde 100. Och då var ju du som kan skriva och så. Du var ju med och hjälpte till mycket. Och det man saknar från den där tiden, det är de här ledarna som är borta nu. Sigge Kihlström, Gunnar Zachrisson. Och så nämnde man i andra föreningar så är det ju Gunnar Jansson i fotboll, SCF, och det till exempel Bruno Moström då i tennisen, och han hade över 100 DM. och sen är det en del andra också. Så att tyvärr, jag vet inte, jag tycker ledare behövs egentligen inte när det går bra för en klubb, utan de behövs när det går dåligt. Och därför ska man akta sig lite för politiker kanske, och även tjänstemän ibland. Man kan stå och heja på, man behöver inte stå på någon VIP-läktare och heja på idrott, utan är man intresserad av idrott så är man där ändå. Och nej, men Bengt, jag menar, hur var det att du kom in på det här med SAIK? Du är ju dalmas. Ja, det är jag. Jag har bott i Leksand 8 år och spelat hockey och fotboll med alla A-laget. Ta lite närmare. Ja. Du är van, ja. Ja, och sen var jag med fotboll och spelade med samma serie som SF, olika lag i 18 år tror jag det blev. Men jag kom hit och så frågade SAIK om man ville bli sekreterare, ja, i bandet. Det var 67. Och sen 72 år då tänkte vi måste ha någon som hjälper pressen av det här. Och då hoppade jag på det då, och sen startade jag klubbtidningen. Ja. Och hade den under alla år då. Men, och jag är kvar en gubbjävel som de säger. Det är de yngre på kansliet, de tycker, ja, att det är vi som är äldre, vi har gjort vårt. Men ja, ändå så behövs vi ibland när det blir lite kris och så. Så att, men du, om vi tänker det här nu, du har ju tagit hand om ryssar, och du har tagit hand, hur var det att ta hand om ryssarna då? Ja, de pratar inga engelska, bara tyska. Ja. Och det kunde jag som tur var då. Ja. Men när de var här vet, så, ja, i pressrummet där, så var det 30 ryssar som var akkrediterade, och 20 var inga journalister. Det stod att de var journalister, vi fick inte plats med dem. Vet. Och sen när de gick då, när vi gick och fikade och kom tillbaka, då var allt kaffe, bröd, allting borta. De tog dem med sig, det vet. Ja, det är så. Men sen var det en hängmatch, så skulle jag följa med till ICA Maxi och hjälpa dem att köpa. Och då var det 49,90 på alla din chokladaska. Frågade han hur många han fick köpa då? Ja, köpa lite fler, sa han. Hur många skulle ha då? 200, sa han. Och då köpte de 200. Och sen hade de köpt en slipmaskin för 7000 slipa skridsko utan Stockholmsfirma. Hur många skulle ha det då? 40 till, sa han. Och de hade pengar, så. Och jag och en Annerstedt då, han såg ju viska för 1500 kronor. Vi tänkte, i och med att vi hade gul armbindel kunde inte vi handla det. Men efter oss smög vi fram då och skulle köpa lite då. Då var det slut. De var väl lite farliga också när de var ute på stan någon gång. De hade inte sån där, de var väl, ja, de fattiga ändå. Ja, ja, de prutade i affärerna. Sen för, ja, man ska inte säga det, men de var tvungna att stoppa dem för de försökte gå ut med varor. Varuhusen på andra platser. Och det, men det stoppade. Så jag ska inte säga att de stod, men det var, var inte bra alls. Sen de här journalisterna, Bo Hansson vet jag ju att så många känner igen då, som en duktig. Han var väl lite egen av sig. Han gick sina egna vägar. Ja, han var inte som 1,60 lång. Och när han satt där så hade han alltid en kudde med sig. Så han inte skulle bli så lite lång då. Sen när han satt i stolen och drog benen här, hade han så här långa klackar, så han såg ut att vara 1,80 fast han var 1,60. Och jag har hört att frågade honom, du vet, han var här för några år sedan, man skulle göra som journalist. Ja, jag har ett eget bolag nu, sa han. Men, och jag håller på med cykel. Och så då. Men sen har jag två lådor frimärken, så som man måste klistra in. Sen var han här förra vintern och Tommy Sandlin var jag här, du vet. Nej, vad heter han? Kusin med Tommy. Lasse Sandlin var här. Hade han honom med sig. Jag
Och då klistrar in de där två lådorna frimärken, så jag åt han. Nej, förstår du, jag har inte haft 10, men nu har jag 3 lådor frimärken. Så. Men det var ju så att alla journalister som kände honom tog med sig frimärken och gav honom. För alla visste att han sparade på det. Och Lars-Gunnar Björklund, då, han hade SM-finalen av band. Hans fru Lena, är ju en skolkamrat till mig i Leksand. Det är ingen stå. Och sen när de träffas, och då frågade Lars Gunnar en gång då, om han hade gjort bort sig av dem en gång. Ja, 1976, han var 12, då var det i Montreal, OS, va? Och då sprang damerna 10 000 meter för uttagning. Los Angeles var det fel? Ja, det kanske var. 76 var det, du var med. Jo, men då sa han, det hade han råkat sagt när de sprang 10 000 meter, men det är farten där de aldrig gillar fram till Montreal. Och då fick han 7 kvinnoföreningar på sig som han fick be om ursäkt då. Ja, Åke Ström var jävligt duktig han där. Han läste på allting, han har jobbat sen, lite. Sen var på norra en gång, när Lena var med där, vet, då träffade jag, då började jag hem dem på kaffe innan de åkte vidare, i och med att vi kände honom bra. Och då en gång, du vet, när jag kom hem då ringde han, du vet, från norra. Tänkte, vad fan, det var en halvtimmes match som var det nu, eller så. Jo, jag står på taket, förstår du. Och vaktmästaren, för jag hade ringt in till, ja, till raden då, matchresultat allting, och det tog lite tid, och sen när jag skulle gå ner på stegen, då hade vaktmästaren hängt upp den och åkt hem, så jag fick cykla dit. Och det jävla var att han stod där med tåsmala skor allting och gjorde åka bra sig. Men Åke Ström, fantastiskt fin människa. Och sen, apropå Lars-Gunnar Björklund, han fick ju sparken, han som spiker på SM-finalen av bandet, och det tog han hårt. Men då var han igen, du vet, så han sa att på sektion, att de skulle packa ihop sektionerna, du vet, så att folk får plats, men de som har gett den sparken, de satt ju på sektion L. Och då sa han, men ni på sektion L, sa han, ni är så packade, så att ni behöver inte göra det. Varför fick han sparken? Nej, det vet jag inte. Han var väl pensionär, du vet, så att han ville flytta bort den, men han tog det väldigt hårt. Det blir så. Men han dog i Åke då, cancer, och sen dog Lena ett halvår senare i Borlänge. Så att... Ja, jag vet att den här Åke Strömmer, han var en sån här gammaldags journalist som läste på väldigt mycket. Han visste allt innan han kom dit, liksom. Ja, Ulf Elving var ju faktiskt på sporten ibland. Han ringde en gång, han vet, hem till mig då, 10:15, en match i 10:15, och skulle ha lagomställning. Det var frugan svarade, då sa frugan att... Ja, det är någon som säger att han är Ulf Elving. Jag tror det är Uno Sjöberg, så han kompis till mig. Nej, men han hoppar in på allting, han. Men det är journalistik, det vet ju du, det är ganska svårt. Ja, och man ska ju förbereda sig. Men en del skryter med att de inte vet någonting. Då tror de att de ska få reda på mer, men det, så ska det inte gå till. Utan de uppskattar ju mer om man vet någonting om det där. Men som sagt, nu för tiden så är det ju lite annorlunda, och det är ett helt annat tempo på tidningar. Ibland kommer man upp på en tidning på söndagen och så undrar man, ska det komma ut någon tidning? Och det kommer ut en tidning, men jag vet inte var det är på väg riktigt. Så nu är jag bara frilans, och så jag har mina vissa uppgifter och skriver även då. Det som jag gör då på sporten, det kommer in i både Arbetarbladet och Gefle Dagblad. Så att, jag var lite tveksam först när jag jobbade på Gefle Dagblad så många år, så var det ju lite konkurrens. Men det var inte mellan oss som var journalister, utan det var ju bara mellan läsarna. Ja, som stora ledare här, vet, tycker jag, Sark har 2 stycken riktiga kanoner. Ja. Arne Annerstedt och Tony Lindqvist. Men ja. Tony, han har ju, ja, är första proffstränaren i Ryssland. Och Tony är det. Ska vi ledare finns inte. Ska vi tacka ändå, ja. Bengt? Och vill vi ha den här? Om